hemma hos Mamsen och Anders också då. Så hallå Anders, in the way. Hallå. Jag tror du är med i kameran här i alla fall. Så här är det. Jag har ju, vad ska man säga, jag har sett att de här IKEA-hattarna finns. Och det är lite av ett mysterium, jag vet inte. Alltså det började med att Nico taggade mig i en bild på Facebook med de här hattarna helt enkelt. Det var bara simpelt, jag tror han skämtade lite när han taggade mig där. Men jag tycker de är så jävla feta. Så jag screenade direkt och la ut det på story. Och frågade typ så här om jag kan köpa den här hatten någonstans i Sverige. Och det är det som är ett mysterium, för att vissa säger att de har sett det. Kameran la av där, så att ja, fy fan vad sett. Det fortsätter vi vidare här, vad var jag då? Ja, men det är lite ett mysterium av det här med. Jag vet inte om de här hattarna finns i Sverige, för vissa skriver att de har sett dem här i Sverige, men det betyder inte att de finns att köpa i Sverige. Jag har inte fått något bevis på att de finns att köpa här. Och det är det jag hoppas på, för då är jag lite speciell nu då när jag har sån här hatt och liksom alla kommer, wow, har du köpt den hatten? Ja, det är min mamma som har sett den, ni kan beställa den då om ni ringer till mamma, sen på 073. Mamma har tagit fram en liten mall här så att säga. Fan vad skickade du som har fått ett hat. Ja, kommer du ihåg när jag köpte den? Ja. Det var ju så till Tyskland och bara. Ja, det var just det, vad mysigt det var. Då mäter vi här, den är sådär ungefär 9 cm högt. Så. Det är ju synbar här också, det är en bra passform på den här buffetten. Jag tycker om det, det finns ju olika typer av passformar. Och det är inte alla som är så jävla bra faktiskt. När man är då. Om ni gillar den här videon, tryck på like då. Så kan vi göra det här till en liten IKEA-serie. Där vi gör kanske regnjacka, väska, skärp. Mm, man kan ju göra en hel outfit kanske. Fan vad max hade det varit Mamsen. Är du redo eller? Projekt! IKEA. Gud, det kan ju bli en sån här serie så kan vi läsa och sy. Det är ju det, jag ska alltid hålla på komma på egna idéer. Men det är aldrig jag som ska göra jobbet. Nej, det är ju sån grej. Ja, jag ska bo i en vän, det är pappa som ska bygga hela skiten. Ja, jag ska ha en bucket här, annars må mamma få sy den. Det är så jävla gött att ha andras hjälp. Jag tänker att jag ska ta något papper och rita liksom ett mönster på. Har jag en papper? Jag ska hitta papper. Här sitter din outfit, Mamsen. Skit i disken. Den här papperskassan, det är bra papper det. Perfekt. Så vi kan liksom göra en bucket hat-mönster. Om man ser där, jag tänkte att den är helt rund i toppen, men det är den egentligen inte. Ser du, den är lite oval, ser du det? Kan du fan rita av här? Jag tror att det går garanterat att köpa såna här mönster, så här är ju syaffärer och sånt. Men det här är också lite mysigare ändå, att vi har ju, eller du då Mamsen, har gjort det här helt själv. Kan jag säga sen att jag sitter själv? Nu ritar jag lite bara runt och så tänker jag mig att jag liksom bara rättar till. Det är bara liksom för att få en liten känsla här. Så tar vi saxen, jag hittar inte min stora sax, så vi får ta den nya. Då ritar jag till det här så att det blir liksom lite mer jämnt, ser ni, förstår ni? Det är fan ingen skrattåtkan med det här, det är allvarlig grej. Alltså jag kommer ju rocka den här hatten, jag tror folk tror att det här är lite mer på skämt, men alltså jag kommer ju använda den. Det gör du ju säkert. Helvete, det här hade jag aldrig kunnat räkna ut. Varför ritar du det så? För att jag får den in på samma hela vägen så. Jävla fram och bak klipper vi här, så. Mycket mer syr, det är bara egentligen enkel matematik och tänka lite så. Titta! Den ska bara vara lite smalare. Jag vet att det finns, liksom man kan googla bucket hat mönster och sånt. Så finns det man bara kan skriva ut om man inte har en skrivare eller så. Så det bara skriva ut. Det ser väl väldigt bra ut det här. Nu kommer det kluriga då. Nu ska vi göra då sidorna. Och då mäter jag väl bara så här. Hur långt är det liksom runt här då? 25, det är 50 cm. Vi tar bort den här så länge. Fan, jag maxar den naglarna sen. Då ritar jag bara en sån. En liten böjsträck. Och så mäter jag. Det är ju inte så jävla noga. 12,5 hade vi där. 9. Men så ska man ju ha lite och sy på båda sidorna. Men vi lägger det till sen. Vi mäter 9 cm ner där. Jag är egentligen jäkligt dålig på att förklara när jag gör sånt här. Det är inte meningen heller, va? Sen ska vi börja producera dina egna IKEA-hattar. Du ska inte spoila för mycket receptet. Men tänk så här. Här uppe är det nu smalare än vad den är här nere runt huvudet. Här uppe är det ungefär 50 cm runt. Här nere är det ungefär 60 cm runt. Bäddar är bakgrunden. 16 cm delat på 4, det är 15. Vet du, det är bra. Det här med bra, det är bra när man har på sy och sånt. Och man får träna lite matte och det är aldrig fel. Där, 15 cm. Och här uppe, 50 delat med 4 då. Det är då 12,5. Heter det? Anton, får du fan lägga den ner? Då har vi en kvart hatt här. Jag börjar förstå varför jag inte gör så här DIY-videos, syvideos, för att jag har ju aldrig riktigt en sån här plan innan jag gör sånt här. Så jag bara kommer på det efterhand.
Och så är jag lite dålig på att förklara vad det är jag gör. Men man kanske får en idé av det ändå när man ser. Man hade kunnat ha lite mer proffsigt papper också när man håller på med det här. Det är verkligen en jävla papperspåse. Men det är perfekt papper det här. Då har man en sida on top då. Då ska man ha två sådana här. Och det jag tänker jag ska göra nu, det är mäta liksom, passar det här ihop? Lika den här, det här är någon halva toppen. Ska jag då matcha med den här. Det här blir för jävla bra. Då har vi mänsen till det. Då ska jag ha en sån här nere då. Den här är själva, vad heter det? Den. Jag vill ha själva skärmen. Skärmen, ja. Vad fan gör jag det då? Nu ska vi se. Hur gör jag? Jaha, för helvete. Du fattar ju vilken jävla järngymnastik. Och så den är så på jag. Ja. Exakt. Och det vill jag säga, då ska vi ju ha två stycken såna här. För de är nämligen liksom sydd på sidorna ihop så. 5,5. Jag tror vi gör en 6 cm den. Nu ska jag vara lite maffig där. Du, jag tänkte, skulle du inte kunna tänka dig en IKEA haft utan skärm då? Varför kan jag inte förklara vad jag gör? Om jag ska dela den på 4 igen så ska den vara 15 cm. Så här ska vi vika pappret. Och så ska jag mäta 15 cm ut då. Så ungefär. Så, det är cirka där. Nu ska jag nog gå lite ut för att det ska bli lite... Och så säger vi att den ska vara skärmen 6 cm. Det tror jag blir jättebra till en IKEA. Så, nu är det bara 6 cm ut från den här kanten så här hela vägen, så. Kanske ska sälja mönstret sen, till en bra peng. Jag bara lite av det, så kan man få ett IKEA-mönster tillskickat med posten för en tia. Jävlar, det är riktigt business. Typ bara det lite nytt först, liksom, så jag har pappersbiten så att jag kan hitta. Klippa lite här, va? Varför blir det aldrig liksom så här? Det här var ju meningen att det skulle bli en tutorial. Men det är en tutorial det här. Ja, så här hemma. Så viker jag längs den här kanten så. Om vi lägger ut mönstren sen när jag klippte så kommer man att förstå det här. Vad tror du? Kan inte det bli en sån här? Alltså mannen. Jag menar, man behöver inte vara så jävla... Jag tror det blir bra. Det vill jag säga. När man ska göra bucket hat så ska man ha lite symönster då. Toppen, själva den. Och skärmen. Så ska man klippa ut nu då, utav IKEA-tyget eller vilket typ man vill sy av. En av den, två av den och två av den. Det här blir ju kanon då. Och då är det det här att det här är ju liksom det färdiga. Så man måste ju ha lite, när man klipper ut sen, lite extra till att när man syr ihop det här. Ni som är vana att sy, ni fattar vad jag menar. Sömmat heter det va? Man kan ju mäta också. Det gör jag aldrig då. Det blir kul att sy ihop den här. Det är bra att tycker det är kul sen. Mina idéer. Ja. Får vi se sen hur kul tycker det är när jag kommer och frågar sin väst. Ja, regnkappa, skärp. Hallå grabbar, har ni varit ute? Nej, det är det. Jag ska tända lite ljus här. Så. Jag ritar av en sån här nu, ska jag klippa ut den liksom på... Men det är mamma gris. Vad är det? Ja, ni kan hoppa upp va? Åh, han tagit din plats nu, Tyson. Det blir den för... Vad känner jag? Ja, det tror jag. För den kommer att sova i huvudet annars. Jag tror det. Två sådana då. Då måste man ju ha 4 av dem här. Liksom 2 på varje sida. För de ska ju också vara dubbeltyp då. Det är perfekt att sy så här en kväll man har lite tråkigt. För vem som helst har ju liksom någon IKEA-kassa hemma. Så har man tråkigt så är det bara att sätta igång och sy en bakat här. Ja fan, det här är helt sjukt. Och det här för 2 timmar sedan var jag skrev hej. Jag undrar om du gör... Eller om du har en skiss eller ritning på hur man gör sin IKEA bucket hat. Ja! Innan det är fan vad gulligt. Det är ju verkligen då, alltså varför du kan sälja det här. Du kan göra riktigt av det. Men det kommer ju komma upp då den här tutorialen då. Det här är svårt till dig. Jag kan skriva det här till dig. Oj. Om det blir bra det här. Hon som skriver eller han eller hen eller vem som skriver. Och personen vill sy så här. Ja. Så kan jag lova skriva av mönster och skicka det. Men inte alltså bara till den personen. Många skriver så jävla. Det är ett helt ditt jobb. Alltså att du menar att du kan få, att du kan få dem. Då får hon liksom en speciell gåva av det här i och med att ni får det först. Ja. Det är också lite kul när man klipper sånt där för man behöver liksom inte vara så noga. Vanligtvis när man syr och man har köpt något fint tyg eller så här så är man lite försiktig och inte liksom spilla för mycket tyg och så här. Det är liksom en kekassa. Den har man ju liksom i mängder av. Börjar det ta slut här nu eller? Okej, jag tänkte jag kanske ska försöka förklara lite grann vad det är som för sig går i min huvud nu med den här hatten här nu. För nu har jag klippt ut. Och då klipper man alltså ut 2 stycken av den här toppen. Med ungefär 1 cm runt för sy. 2 av den, 4 av den och 4 stycken utav den här. Då är det väl dags att se om vi kan få sytt ihop det här då. Tror du på det? Jag tror verkligen på det. Titta vilken jävla ordning har man sen. Vilken jävla plan. Ordning.
Åh, nostalgi. Jag kommer ihåg när man lärde sig att sy i skolan. Syslöjd. Så kan ju du sy när du lärt dig syslöjd. Nej, jag får sitta jag och göra det här då. Allt det man lär sig i skolan är så jävla dumt. För man kommer inte ihåg skit av den ändå. Ska vi tråda den här jäveln här då? Då är frågan med hur man ska börja då. Vi börjar med att de här som är liksom är sidan. Eller fram och bak på hatten där. De som sitter här. De börjar med. I och med att det är fyra delar jag klippt då. Det är för att det blir både liksom... Det blir som ett foder i den här. Så man börjar som att ta två, lägga ihop dem här. Och så syr man här längs med kanterna. Där. Nu har jag sytt ihop de här två i varje ände. Då tar jag, för att inte få så här synliga syningar. Att jag vänder ner inte in så. Och så här, de här, här inne liksom lägger ut till varje sida. Så det blir så här platt så. Och på andra sidan, om man nu hade gjort det här tyg. Så skulle man stryka det här nu så det blir jätteplatt och fint. Man skulle kunna göra en sån här backtyg ju. Jag har satt ihop de här två runda. Så jag liksom med ut med nålar här liksom fram där. Och hälften här. Om man förstår så. Så man har delat in på fyra. Sen tar man den här, de här två. Den ena vänder man så att man har syningarna så. Och så har man den andra så att syningarna är utåt. Sen så trär man de här i varandra. Så att de kommer ovanpå varandra. Ser ni det? För då blir det så att... Den finns så här fin både utanpå och inuti med syningarna där. Det är rätt shit. Lägger man den liksom så här ovanpå. Det är fan ingen skatt åt. Det är viktiga bitar. Sen så kommer det lite krångliga nu då. Det är att man ska nåla ihop det här. Så skulle den här runda liksom sys på här. Så man får nåla den här runt innan man syr. För annars går det inte, går inte. Man måste nåla verkligen noga så att det håller tills man ska sy det fram och bak. De här sidorna. Och de här syningarna vill man ju ha på sidorna. De vill man inte ha fram. De vill man ha på sidorna. Så att lägg ringarna så här. Med syningarna ut mot sidan. Så tar ni kortsidorna här. Så nålar ni fast där först. Och så nålar vi den. Sen så ska man liksom försöka nåla fast det här. Liksom fördela det här runt. Och det är inte så noga. Bara man liksom får det fördelat runt. Med nålar så att man kan sy. Skulle det vara så att det inte riktigt passar helt kant i kant så gör det inte så mycket för det klipper man till sen. Det viktigaste är att man liksom kan sy en rak linje hela vägen runt sen. Nu har jag nålar och där får man alltså sitta och vrida tag och flytta nålarna lite och hålla på. Och på vissa ställen om ni ser här, det är ju för att jag har ju liksom själv ritat det här mönstret. Det är ju liksom inte 100. Så ser jag, de här runda kanske var lite stick. Det gör inte så mycket, bara ni får liksom till så att här att det blir så att man kan sy en slät fin kant här. Så klipper vi till det här sen. Så nu när man ska sy, ta det försiktigt. Kom ihåg att sy en liten bit i taget. Ta ut nålarna bit för bit för bit. Ingen stress för det här alltså. För det blir bara jobbigt då. Nu vet inte jag om man ser det i kameran vad jag har sytt. Men i alla fall så kommer jag liksom att klippa nu. Liksom så det blir en fin kant längs med det jag har sytt. Så det inte blir så buckligt där. Klipper liksom av detta. Inte helt in till det jag har sytt. Men så lite närmare så. Så ska vi se här. Nu tänker ni säkert. Men fan. Vilken ful kant. Men det är för det här är ju. Jag ska vända den ut och in. Ser du Tammy? Fan mamken. Vilket jävla geni du är. Ser stabil ut eller? Ja. Då ska vi ju göra skärmen tänker jag nu då. Och skärmen är ju lite samma princip som det andra här. Att man tar. Men det tog inte den för djupt liksom eller? Nej, för det kommer ju försvinna lite här nere också. Var det sant? När du ser på. Ja. Nu ska du inte ruva sånt. Det här kommer bli svinbra. Du gör skärmen och du gör väl lite samma som vi gjort förut. Att lägga ihop två och två. Och sy längs med kanten. Där och där då. Nu har vi de här då. Sytt ihop till två ringar. Och så liksom platta ut dessa. Ja, så det är liksom samma princip nu med det här. Platta ut och det här. Yes. Som förut. Så lägger man den här. Så tänker så här. Nu ska man sy ihop de här två ringarna. Och den här gången ska ni tänka på att tänk så här att den fina sidan, det är ju det här där man inte ser kanten, ska vara inåt. Så om man lägger ihop det här som en ring, så passar man ihop de här syningarna mot varandra här såklart. Så två finsidorna här ihop här, och sen ska ni sy längs ytterkanten, sy ihop de här. Låter som lite skolflicka nu. Lär dig vad man syr bakom det här. Nu skulle man ju kunna nåla och så vara duktig och redig, men nu tänker jag, nu testar jag bara att sy här. När man är pro så får man det. Eller också när man är idiot. Klipper jag till det här lite bara så längs med syningen så får jag så här. Det är inte säkert det behövs, men det känns bra att göra det. Så sen ska vi vända den här ut och in. Man gör så här, vänder in ut. Då ska vi ha skärmen fast på hatten. Och
Varför skrattar du? Fan vad så att den blir. Och då tänker jag, först tror man kanske att man ska sy så här. Så att man får fylla kanten inuti. Men jag tänker göra tvärtom. För att det ska sys i Ikea-band på här. Just det. Så kan man ju dölja denna syningen. Då får man den vara fin inuti. Så att ta hatten så här. Och sen skärmen där. Och lägg den inuti här. Och sen kommer det här helvetet igen med ett nålapp hela vägen runt. Så, nu är vi nålat. Skärmen här. Inuti hatten. Stressa inte när man gör detta. Sy lite så här försiktigt runt. Så kommer det bli bäst. Jag har gjort fel så många gånger när jag sytt grejer att jag inte har nålat. Jag håller bara och så. Och fy fan vad man ångrar sig. Är man riktigt jävla lat så gör man saken rätt från början. För så slipper man göra om det. Nu är den så här fin där inne. Att jag inte har så här ful kant. Fy fan vad nice mansen. Då tar man ju så självklart ett sådant här band. Ikea-band. Och nu gör det ju ingenting om man tänker till lite. Det här är den bästa detaljen alltså. Det här är ju sidorna va. Med syningarna då. De lägger vi ihop med varandra. Mäter ut mitten. Och så bestämmer vi det här i baksidan. Det är där på baksidan var bandet liksom ska sys ihop då. Så, nu tror ni nog att den är färdig, men det är den inte. Vi ska ha den sista detaljen på. Och det är såna här syningar på skärmen här. För det har bucket hats ofta runt. Och det tycker jag att det ska denna ha också. Okej, hatten är klar. Och vi går ut här för lite bättre ljus. Titta! Varsågod, nu får du prova det. Åh, mamsen, ta kameran här då. Är du redo nu eller? Hoppas jag att den passar eller? Mamsen, det är ett geni alltså. Det blir lite cowboy-style. Jag älskar den. Vad tycker du? Jag tycker den är cool. Alltså på det är ju allting som är fult. Det är ju alltid kul på det. Alltså det är så jävla nice. Du kan nice. Rocka såna här idiotgrejer. Jag älskar att rocka såna här fula grejer och bara göra det till någonting snyggt. Jag tror det är därför alla skickar den här jävla korvhatten till mig på en biltimma. Det blir lite så. Men det var Anders sa idag. Vi var på biltimma idag. Ja. Så såg vi en sån här t-shirt och shorts med korvar på. Och Anders sa en gång, det där svenska kan vi ha. Jag säger ju det. Alltså så här, visa hatten inuti för jag är lite stolt över att den inte är ful. Den har liksom så här fina syningar och så här inne i Ikea. Om jag kommer gående så här då, hade du liksom tänkt då? Vad är det för tjommel? Ja. Mamsen är ett geni alltså. Det var så lite så. Shout out till dig, din going. Varsågod. Tack så jättemycket, mamsen. Tänk, jag skulle vilja sy en sån här bältesväska kanske någon gång. Ja. Let's do serie.